Var precis så köpte en stabiliseringssticka. Selfie stick. Tripod, remote. Så. Kjell och Company. 499 tror jag det var. 499. Och jag har ju mest filmat när jag har varit ute med jag filmar alltid med mobilen då. Och den är ju oftast så att jag går omkring och bär på den. Det är ju en USB då. Ska vi börja med. Det är en jävla ur här. Men nu är det så att gubben ska ut och åka lite granna om några vecka. Och då tänkte jag filma lite gående. Men ändå inte försöka dra ner på kvalitet. Försöka köra i 4K och ändå kunna gå. När jag har en Samsung S10. Stabiliseringen finns ju i telefonen, men den försvinner ju om jag ska filma i mer än full HD 30. Då försvinner ju stabiliseringen, går inte. Men nu har jag köpt någonting som jag aldrig har haft tidigare. Där är det tomt. Det är bara skräp. Bort. Här är något papper. Smörgåspapper. Ungefär den kvaliteten. När man var ute och tågluffa på 80-talet på toapappret på italienska järnvägsstationer. Det var sånt här. Smörgåspapper. Inte så kul alla gånger, men det funkar. Det funkar. Nöden har ingen lag. Det är bara att ta sedeln dit man kommer. Okej. Ska vi se. Det här är ju en liten gängtapp och en hona. Då ska vi para ihop dem lite försiktigt. Så verkar han sätta sig. Där. Det är inga beskrivningar mer med. Men det dess. Kanske de inte skickar med nu för tiden. Man räknar med att folk som köper något här, de kan. De vet vad de pysslar med. Jag är ju höjt till dem då. Jag behöver ju ha instruktioner. Här är någonting. Väl gömt. Eller är något? Jo, här är baksidan på hela kartongen. Känner vi den där bort. Här kommer instruktion. Se så att det syns så att jag vet vad jag visar. Lite. Ja, men det är ju egentligen, jag kommer inte gå igenom hela den här. Det är ju vad jag förstår. Så här någonstans ska det finnas ett uttag också där uppe för laddningen då. Frågan är om det är separat. Det borde finnas en laddning för på stickan också här. Eller, för de har ju ingen annan. Den passar ju in där då. Och det är alltså Clas Ohlsons billigaste variant. För jag tänker jag lägger inte flera tusen. Och jag läste kommentarerna på den här på Clas Ohlsons hemsida. Folk var väldigt nöjda. Bra stabilisering. Antiskak och allting då va. Så att jag tänkte varför ska jag betala? Jag liksom inte intresserad av att köpa liksom för en sån här sticka som kostar lika mycket som typ 13 nätter på hotell i dit jag ska eller någonting, utan men jag kommer lista ut det här efterhand kommer jag göra, men för jag vet att när jag har gått omkring och filmat lite grann och som jag har lagt upp, det är ju under all kritik. Många gånger har jag sett när jag var i Riga, när jag gick i Gamla stan där, körde jag ju i full HD. Och jag var så försiktig med att försöka inte vrida för snabbt eller greja för mycket och sådär. Men det blev ändå väldigt skakigt vart det.
Så att det var en väldigt fin stad, alltså Gamla stan i Riga. Den fanns så mycket fina byggnader och så där. Så, och där är laddaren till den. Men den här delen borde också ha en laddare någonstans tycker jag. Eller ett uttag för laddaren. Eller går det, är kanske går att röra på den här. Där, jaha. Okej, den, ja, det är jag. Den går såklart att ta bort så att du kan ställa den här och så kan man köra den, vad heter det? En bit ifrån kan man sitta. Tappar jag ordet här bara för det. Och där, i den, ta bort den här på överdelen. I den här, se hur liten den är. Syns det? Här uppe finns det ett USB-uttag. Det är bra om den passar med. Där. Så. Bra. Då vet man att man laddar den där. Så. Och den kan sitta här då. När man går med den. Jag ska klicka i någonting där va. Nu. Jag ser inte riktigt så bra ljus här inne heller. Jag borde klicka här va. Ja. Strunt samma. Jag lägger den där innan jag trycker sönder någonting. Och den där uppe ska laddas där. Och där går ju telefonen på då. Syns det? Jag måste bara kolla en gång till. Ah. Det är bättre. Och där går telefonen på där uppe. Inga konstigheter. Jag bara ville. Och så kan man ju jobba med den då. Men tror inte det var så mycket mer. Det är ju för folk som håller på med sånt här, alltså är det här säkert ruskigt basic och allting. Och det är så jag vill ha det. Men jag vill inte ha en massa skakiga videos. När man ändå filmar och förevigar när man är ute och reser eller hamnar någonstans med jobbet, någonstans som är lite, ser lite kul ut. Så är det ju kul att det inte är så fladdrigt och ostabilt. Men den heter, vad sa jag då? Ja, stabiliserings-selfie stick. Och det är Linocell. Det verkar firman heta där. Okej. Okay. Jag ska fixa lite grann med detta och så kommer jag ju då såklart filma lite grann och lägga upp när jag går lite grann. Men ute, vädret just nu. Ja, nu håller jag lugna ner sig lite men det har ösregnat hela förmiddagen. Ja, det regnade rätt bra. Regnade i sidled. Så jag avvaktar nog att gå ut och göra någon större test just idag på den selfie-sticken där. Men jag ska lära mig lite så att jag kan sätta på telefonen och se så att den funkar som den ska. Kanske behöver laddas upp också. Okej, okay, det var det så länge. Från den här nyköpta selfie-sticken. Den känns ju jävligt. Nu har jag inte så mycket att jämföra med såklart, men den känns ju stabil. Och det är ju gummifötter på de här tre. Och den ska ju gå och veckla ut också. Men det har jag inte riktigt kollat. Men stabil känns den. Ja. Jag börjar skaka lite i sidled då, så här i bordet. Tänker man åker tåg och sådana grejer så dit jag ska så kanske, det vet jag. För jag har varit där många gånger innan. Där kan man ju komma på lite äldre tåg och det kan skaka och grejer va. Och då kan man ändå kanske ha den ståendes på tåget i kupén. Okej, bra så länge. Kör vi.